vi har fått spela, vi har fått fara med den här musiken. Det var en journalist som intervjuade Mats Ek och mig faktiskt i starten där med Kullberg. Och då sa den här journalisten, en kvinna från Svenska Dagbladet, som sa: ja, Mats Ek, hur kan det komma sig att Cullbergbaletten gör ett samarbete med en amatörorkester från Norrland? Tittar Mats Ek på den. Ja. Det som är speciellt är intressant över hela jorden. Men det som är generellt är ointressant var det där kommer. Var speciella. Alla möjliga ställen spelar, till exempel i USA, så spelar vi i Holland, och det är inte bara vi som spelar i Holland. Norrlåtar spelar i Holland också, det vet jag. Hasse alla tal, nu har ni hört talas om Norrlåtar, va? Det var synd. Ja, de är våra konkurrenter. Nej, de är halvdöda allihop. Nej, men Hasse, alla tal, han var i Holland på turné, och så alltså, hade de just gjort i ordning ljudet sådär. Så han kände sig lite nödig, så då går han ner i källaren där, och där kommer han in i en oktagon. Alltså det är åtta dörrar va, som man stirrar runt om för att hitta då. Och då står det på en dörr, så står det damen. Tänker han sig. Och på en annan dörr så står det kuken. Och alltså tänker, ja, de kanske är lite frimodigare än vad vi är i Sverige, och vad vet jag, de röker Mariana och sådär. Ja. Så han tar tag i det här dörrhandtaget, öppnar och kommer in i köket. Ja, sen har vi då fått spela i Dalarna. Kan ni tänka er, vi har fått vara i Dalarna och spela. Ja, det har vi fått. Det är sant! Jo, och när vi hade spelat färdigt i Rättviksparken, då kom det fram en liten Sturi Dalbas. Ni vet hur de ser ut, sådana här Sturi Dalbas. Han hade keps och sådär. Löva en sak, pojkar! Löva att ni aldrig kommer hit igen!